Potenslagar, eh, de är lagar. Det betyder att vi måste följa dem. Följer vi inte dem, då allting går fel. Eh, I era formelblad så finns den här i första sidan. Den här. Potenser heter den. Men eh, i er bok heter den potenslagar. Så de är lagar som vi måste följa. Jag har gått igenom egentligen två av dem. Den här nu. Men jag ska repetera lite grann. Så om till exempel det första nu då ser så här jag ska bara ha penna om jag har ser så här om jag har 3 upphöjt till 2, multiplicera 3 upphöjt till 3 till exempel det är samma sak som 3 gånger 3 gånger 3 gånger 3 gånger 3, gånger 3 eller 3 upphöjt till 2 plus 3. Och det är 3 upphöjt till 5. Alltså som ni ser här. Och då har man, när man har, när man multiplicerar 2 tal med samma bas och, och olika exponenter, eller så, så länge de är i samma bas, då adderar man deras exponenter. Det är tyvärr om, när man dividerar istället. Då subtraherar man, tar man differensen istället. Alltså x minus y. Det är samma sak som här 3 upphöjt till 3 dividerat med 3 upphöjt till 2. Då har man 3 gånger 3 gånger 3. Ni har sett det här redan förut så kanske det är jättetråkigt för dig som har förstått redan. Så har du 3 upphöjt till 1 eller 3 minus 2. Så är man tre uppsköj till 1. Men man brukar inte skriva ett då. Alla förstår det att man är, har x-1. man Den så nästan som jag går igenom är den här. Den här. Vad betyder den? Det betyder så här. Om jag gör 2 uppskju till 2 och sen uppskit till 3 till exempel. Det här betyder så här. 4 upphöjd del. Nej, förlåt, det var fel av mig. Jag ska inte blanda in andra. Det betyder så här. 2 upphöjd 2. Multiplicera med 2 upphöjd del 2. Multiplicera med 2 upphöjd del 2. Det finns multiplicera emellan. Det betyder att jag har tre stycken som jag måste multiplicera. Men det är 2 upphöjd 2 är min. Nu blir det, har jag 2, 2, 2, om jag använder den här principen, så har jag 2 plus 2 plus 2, har jag 2 upphöjt till 6. Men istället av vi skriver på den här krångliga saken, så kan man göra så här, 2 upphöjt till 2, multiplicera med 3, så har man 2 upphöjt till 6 istället. 2 upphöjt till 6 istället. Och då får man exakt samma. Och vad säger den här? Så Om ni har ett tal, upphöjt till x, och sen upphöjt till y igen, då kan ni bara multiplicera dem. Exponenterna, alltså inte basen. Bara exponenter vi pratar om. Okej, okay. och den nästa säger så här. Jag har, jag kan kanske förtydliga sig. Om jag har två nu då. Den här ska jag gå igenom nu. Jag har två tal, olika bas, men samma exponent istället. Så till exempel två upphöjt till tre gånger tre upphöjt till tre till exempel. Så kan jag göra så här. Två gånger tre upphöjt till tre istället så får jag 6 upphöjt till 3. alltså två gånger 3. Det är den som säger. Alltså om jag har a, upphöjt till x multiplicerat med b, upphöjt till x, en annan bas, b, är samma sak som att multiplicera baserna och sen upphöjt till exponenterna. Det var den som de säger. Och jag ska gå igenom i samma veva här, den här Därför att de, de är i samma, eh, samma betydelse på något sätt. Att om jag har A upphöjt till... Nej, vi en annan. Till exempel ni har en... Eh, jag använder 2 upphöjt till 3. Dividerat med 3 upphöjt till 3. Så kan jag ha bara 2 tredjedelar istället. Och så samlar jag upp där. Så två tredjedelar upphöjt till tre istället. som jag har som ser så här. A upphöjt till x och sen en annan bas men samma eh, exponent, alltså x. Här är 3 i det här fallet. Så kan jag bara dividera de baserna sen upphöjt till Exponenten, bara en, ett exponent, en exponent som ni får, alltså x eller 3 i det här fallet. E, den två nästa som jag går igenom har många elever jättesvårt med. Den här. Jag vet inte varför men det är många elever som har problem med den här. Den här. Och den här. Den här, båda, har någonting att göra med den här. Så om ni har förstått den, de har någonting att göra bägge två. Så, ska vi titta om hur kan vi förhålla oss. Vi tar rött där först. Jag ska börja med den här, den här uh, lagen då. Jag säger så här. Om jag har, om nämnaren, alltså exakt samma där, en annan, en annan siffra först. Om min nämnare 2 upphöjd 2 till exempel och jag har 2 upphöjd 5 till exempel, så tar jag 2 upphöjd 2 minus 5 så får jag 2 upphöjd negativ 3. Men om jag faktoriserar den där nu, jag faktoriserar 2 multiplicerar med 2 den här är 2 på till 2. Sen tar jag 2 gånger 2 gånger 2 gånger 2 gånger 2. Så tar vi alla som är nämnaren och täljaren som är lika. Den där är lika. Blir det 1 och den blir det 1. Så ser ni att det där uppe i täljaren alltså. Oj, förlåt, det är rätt ska det vara. Täljaren alltså. Det blev 1 bara. Det är bara ett som är kvar. Men här. Det blev. Det Två upphöjt till tre. Som ni ser nu, när, när ni har... Om ni vill skriva uppe, om, om ni vill skriva den som en... en jag kan kanske kan skriva på det här sättet. Inte riktigt, men om, om jag vill säga att om ni vill skriva eh, exponenten, det talet med exponenten i täljaren, då måste det bli negativ. Om täljaren är, nämnaren är större än täljaren, exponenten alltså. Men om, om, ni vill skriva den som en nämnaren, då blir det positiv. Så den säger så här: 2 upphöjt till negativ 3 är exakt samma som 1. Sen sparkar vi den 2 nere. då blir det fortfarande en 2. Men den ändrar sig. Då blir det positivt. Kom ni ihåg den som vi har haft förut? Eh, en... Tio upphöjt till tre är samma sak som tio upphöjt till negativt tre. I tiopotensform tio som vi hade innan. Så... Eh, så säger så här, om ni har ett tal som har en negativ exponent, ni kan göra det positivt. Den det måste hamna i nämnaren och det är hela tiden täljaren är 1. Inget mer. Det finns andra tillfällen som ni har kanske två gånger någonting där så den här hamnar i tvåan. Men om det finns ingen här, om ni har bara 1 ett där. 1 ett, oh, ett gånger a uppe till negativ x så det är hela tiden 1 där. Om ni har 2 så är det två. Det blir 2 dividerat med a uppe till x. Och då går jag igenom den andra. Vänta lite bara. Och som sagt, det här har någonting att göra med den också. Så om jag tar exakt samma då. Samma exponent. 2 upphöjt till 5 till exempel. Alltså tar jag 2 upphöjt till 5. Och använder jag den här lagen så har jag 2 upphöjt till 5 minus 5. Eller lika med. 2 upphöjt till, noll. Men i division har ni lärt er att om täljaren och nämnaren är lika, då blir det ett. Så det betyder att den här också blir ett. Då är det också samma sak som ett. Så om ni har ett tal, ett tal, ett bas, en bas, upphöjt till noll, det är exakt samma som 1. Så om jag har 1000 uppskjut till 0, det är 1 automatiskt. Det spelar ingen roll hur stor är det, även negativ eller hur liten är den, så länge det är uppskjut till 0, det är fortfarande 1 En liten här lagen då. Det vill säga att täljaren och nämnaren är lika, det blir 0 och då blir det 1. 2 exponent blir 0 menade jag och då blir det 1. När täljaren och nämnaren är lika. Det är ett bevis på den här. Okej, okay. tar vi det sista då innan tiden går slut då. Det sista som ni kommer att använda i mycket epotens, potens potensekvationer äh, potens, är när ni har den här. E Många förstår inte den här. A, ruten ur A är samma sak som A upphöjt till en halv. Det finns osynligt två där. Så om jag har tredje ruten ur A, det är samma sak som A upphöjt till en tredjedel. Ser du? Det är den som de ser så här. Så om jag har A upphöjt till en... Jag ska ta bort den här. Jag ska ha A upphöjt till äh, en ruta ur... Och då får jag... Den här säger ex, äh, 'rationella exponenter' då. Så om jag har femte rutan ur A. Det är samma sak som fem. Eh, nej, A. En femtedel. Jag kommer att gå igenom mer den här när vi är i potensekvationer. Äh, Därför att ni kommer att använda den här mycket. Men det är bra att ni vet att det finns den här principen som, som ni måste äh, följa när ni och plocka upp från verktygslådan.